Typ söder. Ja, han är bakom stenen, en skål. Med backen där. Backen. Ja, de var dödade. Ja, förmodligen av han som sköt på oss. Nu är det en bil sydöst. Snarare ska de vara rädd för dem som sköt dem ni sköt på. Ja, jag ser en av dem. Två är nu där. Ja. En spring höger då. Ja, göm det. Aj. Oh, nu. Fick han in en krockis headshot. Överkant. På tiden nu. Ja, där var du. Du var för nära. Har du heal? Nej. Jag droppar ett first aid till dig. Tack. Fan, missade en sån. Jag vet inte. Ja, han är död där uppe. Ja. Där. Nej. Nej, never mind. Never mind. Jag såg. Nice, vi är fortfarande innanför. Om vi bara håller den här ridgen. De måste komma den här vägen. För att de kan inte komma den nerifrån. Nej. Det är fyra kvar. Och det är en i det där gula huset i alla fall. Har du ingen hjälm? Nej, han skjuter om. Headshot förut. Nu borde de ju komma här. Jävlar, det var på fitt hår då. Mm. Vi kommer behöva flytta oss nästa. Ja. Vi vet att vi har folk söder om oss, 195. Där är rakt framför oss, är det med stenen. Ser du? Vart? Syd, rakt syd. Fram. Han ser en. Men fitta vad jag stressar. Kom igen, ta han. En är knockad i alla fall. Stenen rakt nedanför oss. På höjden där. Nej, det var där du sköt. Han dör. Fick du göra den? Japp, ja. Två det kvar. Var två, det är två där som jag har sett. En har jag dödat. Ja, jag fick inte göra den andra. Rör du dig framåt med... Borde vara en bakom det, men jag tror att han lockade. Nej, du! Vad hände? Who is you, motherfucker? Ja, det var det jävligaste.